till Oliver Twist och Sofia Adolfsson vinner det första monteloppet här idag på Solvalla. Vilken fin prestation. Ja, men han var jättefin idag. Det kändes som att han var glad att slippa skorna faktiskt. Ja, jag tänkte faktiskt fråga om det nu när han fick gå barfota. Vad tycker du att det gör på honom? Jo, men han blir lite friare och lite rappare. Och jag tror att det är lite mentalt också. Han känner att det går lite lättare för han. Vad säger du om loppet? Jag trodde nästan att jag skulle kunna hålla upp spetsriden, men så var det inte. Sen fick jag väl ett ganska bra lopp. Det gick sakta ut på sista långsidan, så att jag valde att sända fram ganska tidigt. Och, nej, han kände stark. Grattis. Tack.